Hej och välkomna till en ny video. Hoppas allting är superbra med er, för det är det med mig idag i alla fall. Och klockan är nu 12 på morgonen. På morgonen också. Ja, men klockan är nu 12 i alla fall och vi ska iväg och bowla alldeles strax vid 2, så det är ungefär 2 timmar kvar. Och vi ska iväg och bowla i Nybro heter det, som ligger ungefär en halvtimme ifrån Kalmar kan man säga. Och så ska man vara där en kvart tidigare, så jag tänker att vi får köra ungefär 45 minuter tidigare. Eller innan vi ska vara där. Och sen så behöver vi även hinna med och handla lite innan. För jag tänker även att jag ska bjuda Daniel på en trerättersmiddag sen. Så vi får väl se hur det går. Men det är lite, det är 2 saker till jag behöver införskaffa innan. Jag tror jag har allting till maten och det sen. Och idag så är det inte vilken dag som helst, utan idag så är det faktiskt nyårsafton. Och vi ska ju titta på sådär jättemycket, utan vi ska bowla, vi ska käka lite gott och sådär. Så ja, ni får helt enkelt hänga med idag. Jag tänker att det här ska bli en nyårsvlogg. Så hoppas ni kommer att gilla den. Så jag tänker att vi drar iväg mot affären nu och sen vidare mot bowlingen. Och så får ni helt enkelt följa med oss. Bovlat färdigt, så nu ska vi åka hem. Och vi är båda väldigt hungriga nu, så det ska bli gott att käka lite. Hur tyckte du det gick på bowlingen då? Sådär. Gick väl hyfsat, ja. För båda ändå. Jag har skitont i min hand nu. Och så har jag gått en nagel. Jag har gått en nagel, jag har ont i handleden. Och lite så. Men det var kul i alla fall. Det var det. Så nu ska vi åka hem bort. Dags att börja med den första rätten, alltså förrätten. Och ja, jag har stängt in han inne i sovrummet. Han sitter inne och spelar för att han inte ska se vad jag gör för någonting. Och det första jag ska göra är då det här. Jag tänker att jag lägger in det här, så säger jag inte det som han kanske hör. Men i alla fall, jag har tagit fram alla ingredienser som behövs här. Så ja, då ska jag bara kolla på receptet vad första steget är. Okej, så första steget, då ska vi bara knäcka i det här ägget. Och sen så ska vi tillsätta mjölken på det. Och då ska vi ha 3 deciliter mjölk och 1 ägg. Nästa steg nu är att vi ska vispa i vetemjölet. Och då ska vi göra det till en klumpfri deg eller smet. Nu är smeten till förrätten i princip klar, så jag tänker att vi ska börja lite på efterrätten också, för det är nämligen så att den ska vara inne i kylskåpet ganska länge sedan. Så jag tänker om vi gör den nu så kan den stå där inne och bara vara färdig till senare. Så ja, och det vi ska göra som efterrätt är då det här. Så jag har hittat ett recept här som jag tänker att jag ska gå efter. Och så har jag tagit fram alla ingredienserna, så vi bara blandar väl ihop allting och sådär som man ska göra.
Sådär, nu tror jag faktiskt att det har smält här i. Så nästa steg nu är bara att vi ska se om vi kan ta upp de här. Och nu är det meningen att jag ska blanda i de där i, vilket jag tycker är väldigt konstigt. Men vi testar det. Hoppas att allting blir fördärvat nu. Ska vi se så jag verkligen gör rätt. Ja. Så nu ska vi bara röra så att det här blir som en jämn smet. Och sen är det typ färdigt faktiskt. Ställa in den i kylskåpet och sen fortsätter vi med förrätten så den blir färdig någon gång. Och nu kommer ju det roligaste på hela videon då. Vår elvisp gick sönder häromdagen och ja, den slängde vi då. Så nu har jag ingen elvisp så jag får helt enkelt vispa det här för hand. Det blir väldigt spännande. Så jag tänker jag tar inte allt i alla fall för att då kommer jag ta en evighet utan vi tar lite grann. Så är det bara att sätta igång och vispa då. Jag tror jag tar en liten paus och börjar med förrätten helt enkelt. För att det där var väldigt jobbigt. Då ska vi se. Så då behöver vi bara ta fram den här tror jag blir bäst. Så nu har jag smält smöret här så då blandar vi bara i det. Och sen så är det bara att börja med det. Och vi hoppas att det här blir bra i alla fall. Det blev inte så mycket filmande där i slutet, men nu är vi färdiga med förrätten i alla fall. Och så här blev det. Äntligen! Så! Det är färdigt för länge sedan. Det var jättedumt nu. Det var supersvårt att få dem rundet, som att inte ha något sånt plättjärn. Mm. Det var jättegott. Jag fick göra en i sänder. Jag tänkte kunna göra flera stycken på kanterna, typ, men så fick jag göra en sänder. För de måste spred ut, så blev det typ trekant istället. Jaså. Bara, nej, nej, nej. Mm. Så jag bara stod och göra en och en. Mm. De blev inte brända. Nej. Jättegott. Men vad tyckte du om förrätten? Jättegott. Du får ge betyg 1-10. Och du måste vara ärlig. Min sista var lite bränt, så det smakade typ bränt i min mun, men de andra var goda. Det var gott men simpelt, men fint upplägg. Så du får du får en 7a. Jag får 7 av mig själv också. Så då ska vi göra huvudrätten och jag tänker att jag tar lite hjälp med den för att annars kommer det ta alldeles för lång tid. Och det vi tänkte göra är att vi ska göra planka, eller så heter det bara planka. Planka? Ja, ja planka med lite mos och fläskfilé och så har jag köpt sån sparris också som de har. Har du det? Det är jättegott. Och sen så ska vi göra lite sallad och sånt gott och sen någon sås som du hittade handdagen när han bjöd sina föräldrar på mat och sådär. Det var jättegod en sås och sen tänkte jag att vi ska göra idag med. Jag ska smörja. Jag har efterrätt i kylskåpet och han tänkte gå in där inne. Nu har jag skalat färdigt potatisen så nu står den där på spisen och sen så är fläskfilén inne i ugnen. Dessvärre så hade jag varit väldigt osmart och lagt in den i frysen så nu är den stelfrusen. Men det ska nog gå i alla fall. Och nu ska vi bara ta och koka sparrisen och sen så ska vi göra lite sallad. Med lite granatäpple, lite tomat, lite vanlig sallad och gurka och sådär.
kameran så att den orkar med hela matlagningen här. Och jag tänker att vi kan göra någon god liten drink här samtidigt så vi kan ha till. Och då tänkte jag att vi ska göra en San Francisco. Och det står ju här på baksidan hur man gör. Det enda man behöver är då den här mixen och apelsinjuice och vodka. Så då har vi det här. Och då ska man ha 2 centiliter San Francisco, 4 centiliter vodka och 15 centiliter apelsinjuice. Och då är då frågan hur mycket sånt är i typ deciliter och sånt. Nej, jag hittar faktiskt ingenstans hur man omvandlar. Så jag tänker att vi kör på ögonmått eller om man säger på känsla här. Så vi häller i lite apelsinjuice först. Då häller jag det i en stor skål här. Och sen så häller vi i, vi kan kolla hur många delar ungefär det ska vara. Det ska vara 15 centiliter apelsinjuice och 2 centiliter San Francisco. Ja, huvudräkningen där. Hoppas inte fläkten i bakgrunden stör alldeles för mycket, för den måste tyvärr vara igång, för att annars så blir det inget bra där bak, känner jag. Men vi tar och häller i lite sånt här så får vi helt enkelt smaka av sen. Något sånt kanske. Så häller vi bara i lite vodka också då. Hur mycket skulle det vara det? Skulle det vara typ 2 eller? 4 centiliter vodka, så ska det vara lite mer sånt här än vad jag tagit av det. Ja, vi testar oss fram. Ingen aning. Jag tycker vi får smaka lite så får vi se hur det smakar så att det inte är helt för jäkligt. Det behövs mer alkohol och smaka ingenting alls. Typ så, det ska ändå smaka lite i alla fall. Annars tycker jag det var ganska god faktiskt. Jag tänker att jag ska skiva lite apelsin och sen sätta på kanterna runt omkring så att det ska bli lite fint. Så nu är själva drinken färdig här och den blev då så här. Satte lite sådana där vid sidan, jag tycker att det blev väldigt bra. Så det vi ska göra nu är helt enkelt att vänta på att potatisen och fläskfilén ska bli färdiga. Nu har jag precis gjort färdigt potatismosen och sparrisen är färdig. Och sen ska jag bara göra klart såsen med. Och jag tror att fläskfilén i ugnen är färdig nu. Den har varit på, eller den har gått upp till lite mer än 72 grader. Så den borde vara klar nu. Så jag tänker vi ta ut den och sen så delar vi och så får vi se. Så då ska vi se här om den är färdig i mitten eller inte. Jag tänker att jag bara drar ett snitt rakt igenom så får vi se. Eftersom att den har varit inne i frysen så vet man ju inte om den är färdig i mitten. Men det verkar som det är faktiskt. Jo då, den ser väldigt bra ut. Så nu ska jag bara dela den här och sen ska vi göra det roliga, alltså att lägga upp på själva plankan. Sådär, jag tänker att ni får se lite ifrån denna vinkeln nu så slipper ni se mig hela tiden så får ni se lite vad som händer också. Det vi ska göra nu är att vi ska lägga i potatismosen i den här spritspåsen och spritsa runt så här lite fint. Ja. Nej, jag tror faktiskt vi börjar med att vi lägger upp fläskfilén här. Det gör vi. Så, jag tänker att för min del så räcker det nog med 4 bitar så det får vara min där. Men han har sagt att han är väldigt hungrig så vi lägger på några extra bitar till honom där. Eftersom att det ändå finns många bitar liksom så kan man likväl använda allihopa. Se om den är lossnade. Så nu är ju nästa steg då att ta i potatismosen i spritspåsen här. Och det här kommer att bli så sjukt varmt så jag vet inte riktigt hur det här ska gå. Men vi försöker lägga i allting här och så hoppas vi att det inte är för stora klumpar så att det inte går igenom spritsen sen. Sådär, nu är jag redo. Vi hittar den här gummihandsken som jag tänkte att jag kan vara bra att trycka runt med. Jag tror att det kommer att vara väldigt varmt här. Så vi bara spritsar väl runt här och hoppas att det funkar. Jag vet inte. Ja, det blir verkligen inte spritsat. Ja. Nu har jag hamnat en klump i vägen, känner jag. Okej, vet ni vad? Jag känner ganska direkt nu att det här inte kommer att funka. Utan vi får helt enkelt ta och göra som vi gjorde förra gången när vi gjorde det här. Att vi tar skeden och sen bara lägger runt omkring för att det funkar faktiskt det också. Det hade varit kul om det kunde blivit lite fint när man spritsade, men det gick ju tyvärr inte då. Så vi tar bara och lägger runt omkring här. Så tror jag att det blir jättebra i alla fall.
Ja, okej, det kanske inte blev riktigt så fint som jag hade hoppats på. Men, nu tar vi och lägger lite sparris här ovanför. Jag tänker att vi bara lägger dem lite så här på snedden typ. Så lägger vi lite på min också. Så vi ser så. Så där hörni, nu är de färdiga så nu ska jag gå in i ugnen och så ska vi vänta tills de är färdiga där inne också. Så där, och så sätter vi den på 10 minuter. Jag vet inte riktigt hur länge den ska vara i ugnen, men jag tänker att 10 minuter borde väl bli ganska bra. Allting är ju redan färdigt, så att det är mest att moset ska få en krispig yta och sådär. Så då tar jag och städar lite här under tiden, så hörs vi igen sen när de är färdiga och vi ska lägga på lite grönsaker och sådär. Så här har vi dem hur de blev. Det där är då min med lite mindre kött och det är då hans med lite mer kött. Så nu ska vi hälla på lite sås här på och sen så även lägga på lite grönsaker vid sidan så är det färdigt. Nej! Jag glömde ta kort på mitt, jag måste ta kort på ditt. Men jag glömde inte äta ju. Ska Då ska vi se, då börjar vi med drinken. Jag visste inte hur du ville ha den, men jag tog den så. Det är knappt. Drinken. Ja. Såsen är lätt 10 av 10. Jag vet. Det är inte ens jag som har gjort det. Vilken tur att du testade att göra den här såsen. Ja, faktiskt. Alltså vi har haft våra tråkiga pulversås. Ja. Inte riktigt samma sak. Nej. Men nu får du faktiskt ge på poäng på detta också. För nu har du ändå smakat på typ allting. Ja. Jag måste ta en klung först. Jag kan ju också poängsätta och jag tyckte att det blev 10 av 10. Nej, jag tyckte nog att det blev en 8,5 typ. För att jag tyckte att smäret skulle kokat lite till. Och sen så hade jag gärna tagit bort fettet runt köttet innan. Så hade det varit mycket mer nice att äta det. För jag blir typ äcklad när det är fett runt köttet. Vi börjar med såsen. 10 av 10. Ja, det var faktiskt jättegod. Eftersom att det är jag som gjort den. Jag tycker faktiskt att vi kan länka till receptet på såsen i beskrivningen. För den är verkligen att rekommendera, för den är supergod. Mm. Jag missade raketten! Ja, men det andra? Ja just det. Du avbröt men gjorde det. Nej men vi börjar med såsen 10 av 10. Ska du sitta med varenda en och kan äta äpplet för det här? Helheten på maten får säga vilket som var bra och vilket som var mindre bra och sådär. Potatismoset fick en 8. Sparrisen 7. Ja. Salladen. Det är ingen sallad ett betyg. Den får en 9. På helheten en 9. Ja. Du tyckte det var goda, det var jag tyckte det var. Eftersom att det är jag som har kommit på receptet. Det är inte du som har kommit på det. Fast jag kan ta åt sig äran. Nej, jag har ju kommit på detta då. Såsen kom jag på själv, som jag hittade på Google. Ja, precis. Vi köpte lite spontant vars en bingolott, så nu sitter vi här och spelar bingo. 5. En femma. Kolla, de är ute åt mig. Nej, jag var tråkig. Hur gjorde du det? 36. Nästa lins är så skönt. Kläst 36. Jag vet inte, tog bort det. Den är snabbare än du. Men jag vill att du tog mig också. 1-9. Mm. Nere på inställningen. Vattel igen. Vattel. Jag har 2 på 20 000. Wow. Gustav 50. 5-0. 2 på oss här. Wow. Har du till på raken redan? Ska vinna en bil. Bilstugg. Bilstugg. Gustav 56. En femma, en sexa. Det här är ju lite fusk. 3 på 20 000. Vi måste vinna något. Vi spelade på... Niklas 37. Uppesittarkvällen. Och då vann vi ingenting. Så nu måste vi vinna någonting. I alla fall
en ny lott eller något, idag kan man inte vinna en ny lott. Nej, exakt. Sexa, femma. Du behöver bara en tvåa, så vinner jag 10 000. Ska jag ta din lott? Nej, den vill jag bara hålla. Det gjorde mina föräldrar för typ 30 år sedan, eller 20-30 år sedan. Det var jättemycket. Det kom inte sådär jättemycket ihop. Ja, det är sant. 72. Och det behöver jag bara 20, så vinner jag 20 000. En två eller 20. Två stycken på Bali. Jag har bara fått en på Bali för det här. Bertil, 3, men skämtar du? 20, 20. 25. Varför gör de så här? Så där, då ska vi se. Då ska jag bara göra det sista på efterrätten här nu. Och nu har jag varit inne i 4 timmar, så jag hoppas att den är färdig. Jag vet inte riktigt hur det ska vara på, eller vad det ska vara för konsistens. Men vi får hoppas på det. Och sen så har jag även packat lite choklad där. Som jag tänkte jag ska lägga ovanpå eller så. Ja, eller hur man ska säga. Så då har vi båda här. Så, där har vi dem då. Och då ska vi bara ta och lägga lite grädde där på, tänker jag. Så då använder vi samma sprit som innan. Ska vi se. Sådär. Ska vi se hur vi ska lägga det här nu då. Tänker vi bara göra som... Ska vi göra som en ring? Nej. Vi gör bara helt vanligt. Ska se om den vill. Oj. Sådär ja. Det är superbra. Så, kör vi på andra också. Grädde är gott tänkte jag säga, men det tycker jag inte alls. Men sådär. Sen gjorde jag även 2 stycken såna här. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla det. Så jag ska se om det går att få bort dem härifrån hela. Eller om det inte går, vi får se. Det hade varit kul om de hade kunnat stå där i en i alla fall. Tänk att vi sätter den lite... Vi sätter den i grädden tror jag nästan. Ja, vi sätter den i grädden. Så, fint. Och jag hoppas att den andra också vill... Det här borde inte gått. Jag håller den redan på att smälta. Ja. Sådär. Det blir superbra. Och så sätter vi den där. Så har vi dem än så länge då. Jättebra. Sen ska vi även självklart ha lite bär på dem här. Och sen så har jag även gjort lite, hackat lite, vad heter det? Daim här, som jag tänker att vi bara tar på lite så här. Så jag bara lägger daimen runt omkring grädden här. Tänker jag att det blir svinbra. Och sen ska vi även lägga lite bär på då, självklart. Så, då får vi... så nu är jag färdig med de här. Så här blev de. Och sen så köpte jag även 2 stycken såna här. Jag ville först ha haft tomteblås, men ja, det hittade jag inte. Så jag vet inte om vi vågar sätta i de här. Men ja, vi gör det va. Så vi hoppas att de står. Se vad du tycker om det. Jag tänker säga vad jag tycker efter att du har smakat. Har du någon sån här gelatin i? Vi får väl se. Det känns lite så här gelatinaktigt. Men smaka då. Sitt och leka. Vi får chansa på vad det är. Jag vet inte. Det skulle vara daim panna cotta. Jaha. Jag för mig att du har sagt att du tyckte det var gott någon gång. Mm. Men jag vet inte riktigt. Det smakar ju inte riktigt som panna cotta. Men ja. Men det gick då. Ja. Ja, jag kan ju säga att jag tyckte inte den här var så där supergod. Tyvärr. Den var god. Härifrån någonstans. Var ner. Nej. Därifrån och dit. Sen är det alldeles för mycket. Ja, faktiskt. Men jag tror det här var typ till 4-6 portioner eller något sånt.
Så vad ska två pass. Ja, men det blir ju bara de här två. Jag tänkte ändå att det här var lagom mängd, men man kanske skulle haft lite mindre av den för att den var väldigt mättande. Upplägget var fint med hallonen och blåbären. Och kreten och det lilla flanet jag hade gjort. Ja. Nu är det bara en kvart kvar till tvåans bingo och vi ska vinna en utomlandsresa! Ja, och betyg på att jag får en sju. En sju då? Ja, av mig så får du nog en sexa. Ja. Mm. Bilduellen. Just det, 56. Jag vet inte. Jag har fått något på den. Och så har vi Bertil 1, en etta. Kom igen då! Och Gustav 50. Gustav 50, du behöver vara 36, sen vinner jag en bil. Du behöver vara 34, sen vinner jag 1000 spänn. Ja, 36, du kommer komma 35, det är inte så svårt. Det kommer vara 35. 2, 4. Den har vi inte heller, titta. Du behöver en bil ju. Ja. Niklas 37, 3, 7, låt mig kolla. Åh, det var den ovanför. Jag behöver bli 36, skämtar de. Jag sa att jag skulle bli något sånt. Sådär, nu har vi bunkrat upp med det sista onyttiga vi har hemma här. Så det är bara att käka på för efter tolvslaget så ska vi inte äta sånt här mer. Och sen har vi även satt fram lite så att vi kan spela lite beer pong här. Ja. Nej, Nej. Jag var där. Nej. Så himla nära. Vi måste ju ha något straff. Så förlorar vi typ dricka någonting. Eller göra någonting. Mm. Inte. Nej! Yes! Elin, är det mindre för mig att dricka om jag förlorar? Äntligen! Känns så bra nu? Efter typ 30 runder eller något. Nej, yes! Hur lyckas du? Du är. Ja, då är det bara botten ut då. Ja. Nu har vi tagit oss ut och nu är det ungefär 10 minuter kvar tills klockan är 12 och vi ska se om vi hittar någon stans här i närheten av där vi bor där vi kan smälla lite gamla raketer typ. Mm. Det är såna här små raketer som typ åker på marken för man får inte smälla sådana som står på sån pinne. Ja men precis. Flyger iväg. Så jag tänker här någonstans där det inte är så mycket folk typ. Ska du köra en dubbel och tända på båda samtidigt? Ja. Du får akta dig om den ena tänds på före den andra. Ja, men Men. Kommer de här flyga eller?
det var kul. Ska vi köra pansarvagn? Ja, vi kör pansarvagn. Titta. En pansarvagn, så det menar jag att den ska rulla, tror jag. Vi får väl se. Ställer vi lite här vid sidan, hoppas på att inte... Ska vi se. Så. Hoppas den funkar. Då ska vi se. Jäkla! Det var det. Vad var det som flög ut där? Jag vet inte, vad något som flög iväg. Det är nästan på mig. Ja. Kör vi en sån liten till här? Åh, jävlar! Hemmabygge här då. Försöka tända på alla samtidigt. Ja. Det borde funka så den blir... Akta så den smäller din hand bara. Ja. Det blir en jäkla smäll. Allting för denna videon. Hoppas ni har tyckt om att hänga med oss idag. Så får ni ha det så himla bra. Så länge så syns vi snart i en ny video igen. Och gott nytt år allihopa. Gott nytt år. Så ses vi i nästa video. Som vi, vad vi tänkte göra då? Q&A. En Q&A. Det är en som har frågat efter en Q&A. Så tänkte vi att vi ska göra det. För det har vi tänkt väldigt länge. Så ska ni få det, så får ni veta lite mer vilka vi är och sådär. För vi har ju bara startat den här kanalen utan att ens berätta vilka vi är och var vi kommer ifrån och det ena med det andra. Så det ska vi spela in, så det kommer komma upp efter denna video. Så... Men nu går vi och lägger oss, tror jag. Ja, det gör vi. Ja, ha det bra.